Blod, Spara svett och inget! tårar. Kom igen! Men jag missar. Ut med dina ben! Där, bra! Hej! Fortsätt! Ut med benen! Där, bra! Kom igen! Hej! Använd benen! Kom igen! Använd benen bra! Snyggt! Där du har dem nu! Gå in, gå in, gå in! Där, bra! Gå in! Fortsätt! Bort Kom igen! därifrån! Där, fortsätt Jakob! Fortsätt! Fortsätt! Det är sista, kom igen nu! Där, bra! Ja, men han är uppe nu. Sista nu Jakob! Kom igen, kom igen Jakob! Upp med mer! Fortsätt Jakob, spara ingenting! Bra. Kom igen! Kör! Där, bra, fortsätt Jakob! Sista! Där, Hej. bra, fint! In, bra, fortsätt! Kom igen Jakob! Jaga! Där, bra, fortsätt Jakob! Bra! Kom igen! Kör! Bra då! Bra då! Fortsätt! Fortsätt! Mer ben! Ja, bra! Kom igen Jakob! På! Spark! Där, bra! Kör sista! Spark! Low kick! Low kick! Low kick! Kom! Där, bra! Fortsätt low kick! Jakob! Där, bra! Kom igen! Fortsätt low kick! Där, bra! Kom igen! Kom igen! Bra! In!